Solen flödar över Jönköping och det är riktigt varmt, upp mot ungefär 27 grader den här första helgen i juni år 2018, då sprint-SM i orientering avgörs i Jönköping i dagarna två. Och nu denna söndag så är det dags för sprintstafett med start och mål i Friaredalen i centrala Jönköping. Och ut med längs banan så fick åskådarna uppleva en mängd energiska elitorienterare göra upp om pallplatserna. Och här ser vi Gustav Bergman från Okoravinen stämpla in och sedan bege sig mot nästa kontroll. I en SM-tävling där stämningen var på topp i start- och målområdet. I ett fantastiskt vackert försommarväder. Där Okoravinens Ruslan Glebov var en av dem som gav sig ut på tredje sträckan i tät position. Jagande Stora Tunas Emil Svensk som vi här ser komma springande från Idas park och sedan diagonala över Gröna gatan på Söder i Jönköping. Där han på tredje sträckan drygade ut Stora Tunas ledning med ytterligare en sekund. Närmast följd på tredje sträckan av andra placerade OK Ravinen. Där vi här ser Ruslan Glebov stämpla vid kontrollen i Friaredalen. Där hans klubbkamrat Helena Bergman väntade på honom i växlingsområdet. För deras lags slutsträcka. Här ser vi Filip Ossiansson från IKHP stämpla och dra vidare mot en fin länsbästa placering. Allt medan konkurrenterna jagade vidare på gator och innergårdar. En innergård på Söder där snart även OK Ravinens Helena Bergman syntes stämpla. Jagad i tävlingen av bland andra Lina Strand som vi här ser stämpla in vid samma kontroll. Precis som IFK Lidingös Emma Bjesmo. Jagad av bland andra löpare från Järla och Tullinge. Som snabbt och effektivt snirklade sig fram på innergården. Allt medan temperaturen nere i arenaområdet steg. När slutsträckornas löpare begav sig mot de allra sista kontrollerna i tävlingen. Däribland OKKs Lisa Risby. Här med nummer 33 på nummerlappen. Strax innan Tove Alexandersson närmade sig sista kontrollen. Där hennes klubbkamrater i segrarlaget Stora Tuna väntade på henne för att tillsammans defilera in mot mållinjen. Som segrare i SM-teamsprinten i orientering. Där snart även OK Ravinens Helena Bergman syntes sputta mot den sista kontrollen och målet för att lägga beslag på andra platsen. Där även hon fick defilera in mot målet tillsammans med sina lagkamrater. Inte många sekunder före IFK Göteborg som knep bronsplatsen där Anna Näri sprang sista sträckan. Sara och Anna från IFK Göteborg tog bronset i SM i sprintstafett tillsammans med era två manliga lagkamrater. Bettle och Max Petter. Och det var roligt att få ta medalj. Ja, absolut. Jättekul. För konkurrensen är jättehård. Ja, verkligen. Det är tajt. Många bra lag. Mm. Många bra lag. Och hur var det att springa i den heta värmen? Ja, det blir lite speciellt. Man får värma upp lite mindre kanske än vad man brukar göra och se till att dricka ordentligt och så. Men det, hålla när sig man, i skuggan liksom. När man väl springer så är det väl bara tekniken som man tänker på, eller läsa kartan och så. Men ja. Ja. Ja, det blir lite, det blir ett knupp tuffare liksom. Det blir det. Och ni är nöjda med den här helgen i Jönköping? Ja. Jättenöjda, det har varit jättebra arrangemang tycker jag. Ja. Det är precis här sprint ska vara. Ja, roligt att kolla på kartorna så. Ja,
Och Sara tog ju silver igår, så det var jättekul. Ja. Nej, mycket kartläsning och så, det tycker jag är kul. Och nu ser ni fram emot att få en svalkande dusch efter den här. Ja. På det här varma passet. Ja, precis. Hoppa känns i vätten kanske. Ja. Och sen tacka till jokarna. Ja. Ja. Ni får lycka till i framtida tävlingar. Det var kul att ni kom till Jönköping så vi fick se elitorienterade på plats. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Sven-Åke Karlsson är tävlingschef för SM i orientering 2018 här i Jönköping. Och idag har vi haft sprintstafett. Och det var Stora Tymna som tog hem segern. Följt av Ravinen och IFK Göteborg. Ja, det stämmer. Stora Tymna, de försvarade ju sin seger från förra året i Örebro. Det blir väldigt publikvänligt med sprint för att det kommer så nära stadsmänniskorna. Ja, det arrangeras ju nästan alltid numera i stadsmiljö. Och våra banor gick ju nästan hela tiden i stadsmiljö förutom kvalet som inledde upp i Jönköpings stadspark då igår förmiddag. Det har lockat en del Jönköpingsbor att komma hit och kolla och kanske fler blir nyfikna på orientering. Ja, det hoppas vi. Jag har också hört att många har ju varit ute och tittat på banan då runt kontroller och så vidare. Så att det är säkert en hel del Jönköpingsbor som har följt tävlingen. Det är rätt häftigt. De kommer inspringandes på innergårdarna någon sekund och sen flyger de vidare som vinden igen. Mm, så är det. Och vädret har varit på topp. Ja, det kan ju inte vara bättre. Det är nästan i varmaste laget. Men som arrangör så är det tacksamt att få så här fint väder. Skönt för publiken och ja, en lyckad tävlingshelg får vi säga. Ja, verkligen. Och nu ser ni fram emot medeldistans och långdistans i Hok framåt hösten. Ja, två helger i september, då, 8, 9 och 14 till 16 september arrangerar vi först långdistansen och därefter medeldistans. Fredag, lördag och stafett på söndag. Ja. Och så kan vi faktiskt avsluta med en tävling som egentligen skulle gått den 7 april. Men då var snötäcket för tjockt så att den fick vi ställa in då. Och den är flyttad nu till den 4 november. Och det ska ju arrangeras upp i området mellan Virida och Karvrida. Där fick vi all information från Sven-Åke. Tack för det här fina arrangemanget. Tack själv.